Socialdemokratin hade ju suttit ganska länge och var ganska trötta. Ibland kände jag när vi pratade i partiet om okej, nu är det snart val. Varför ska vi vinna valet? Jo, därför att vi vill vinna valet. Det fanns liksom ingen annan idé egentligen bakom partiet då än bara att fortsätta. Så vi var ganska självgoda. Vad vi gjorde var ju att vi steg rakt in på deras mark, snodde deras flagga och tog hem den till oss och planterade den i vår ända av planen så att säga. Va? Och det är klart att det irriterar rätt rejält. Det kan jag förstå. Jag anser att det är ingen som äger ord. Vi speglar oss inte Socialdemokraterna, så att helt ärligt så var det så att det är klart att vi såg att det fanns en kontext. Jag trodde inte att det skulle fungera. Jag betraktade de nya Moderaterna som kosmetika. Och det tror jag var ett misstag som de flesta av oss gjorde helt enkelt. Jag tror att man inte förstod vad de nya Moderaterna var. Och man hade hela tiden ett budskap som handlade om att de nya Moderaterna var en ulv i fårakläder. Och det handlade hela tiden om att klä av dem och visa samma gamla moderater. Det var framgångsrikt, jag kan inte bestrida det. Så jag får väl säga att det var skickligt genomfört. Min kritik mot Socialdemokraterna är att de inte har skött sitt eget arv. Att Göran Persson inte förvaltar det som byggde Sverige och det som har byggt den idé som vi borde få vara många fler som är med och utvecklar. Vad var det egentligen som hände de där åren när Moderaterna, eller Sveriges nya arbetarparti som de kallade sig, gick ut på gatorna 1 maj och demonstrerade? Samtidigt som fackföreningarna tappade flera hundratusen av sina medlemmar. Det är ett nytt folk nu, ett nytt Sverige, säger Fredrik Reinfeldt och Göran Persson. Men hur gick det egentligen till när Moderaterna tog över titeln arbetarparti? Och vad var det som gjorde att Socialdemokraterna bara lät detta ske? Jag tror att vi klarar valet, det tror jag. Också mycket beroende på att de borgerliga är väldigt dåliga. De får inte till det. De har en svag personuppsättning med den kanske svagaste borgerliga politikern i spetsen, Fredrik Reinfeldt. En väldigt tunn politiker utan någon särskild erfarenhet, utan har väl levt ett helt liv egentligen i politiska strider. Aldrig haft att ta ansvar för någonting i något sammanhang. Det är inte statsministerfähiga personer. Och det tror jag kommer att märkas vart efter tiden går. Jag tror att det talar till vår fördel. De lyckas med någonting som inga andra moderater har gjort, nämligen att slutgiltigt vrida makten ur Socialdemokraternas händer. Det är ju den största politiska historien på 2000-talet i Sverige. Och det stora dramat, den stora gåtan, hur kunde detta ske? Ibland så innehåller politik mycket action. Och den här historien innehåller väldigt mycket action. Men för att berätta sagan om det nya arbetarpartiet börjar vi vid 2002, när Moderaterna gör ett av sina sämsta val i modern historia och Göran Persson står på toppen av sin statsmannagärning. Jag står mitt emot en person som var med och körde sönder Sveriges finanser. Jag har rätt upp dem tillsammans med andra. Vi har betalat 320 000 miljoner på den statsskuld som du lät växa med nästan 600 miljarder. Så ser det ut. Det är också marknadens folk. Du ser väl att de är rädda för att du ska få bilda regering. Nej. Räntorna stiger. Jo, men så är det ju faktiskt. Och Bosse, jag skulle, om jag var som du. Jag vet ju att du har köpt ett jättehus ute i Djursholm. Om jag var som du hade lånat pengar till detta, så skulle jag vara väldigt orolig för en borgerlig regering. Därför att då kommer räntorna stiga igen. Det vi vet. Året är 1999.
och Bo Lundgren har precis efterträtt Carl Bildt som partiledare. Det finns vid den här tiden ett stort inre tryck på förnyelse i partiet. Men trots att han varit skatteminister åt Carl Bildt anses han ändå inte tillhöra den innersta kretsen. I synen på det som skulle komma att dominera hans valkampanj 2002, sänkta skatter, står han dock nära sin företrädare. Och för att vi ska kunna få fler jobb, så måste vi ha mindre skatt. Och då måste vi ha lägre bidrag. Jag ska inte smälla ballonger, jag lovar. Även om min son Henrik älskar när ballonger smäller. Men om man har en hemma nu så springer man och sticker hål på den där. Och det är ungefär det vi ska göra i valrörelsen, eller hur? Sticka hål på ballongen Persson. Tänk om de får regera. Vad händer då med vårt land? Att sticka hål på ballongen Persson skulle visa sig lättare sagt än gjort. Göran Persson lyckas skickligt skrämma upp väljarna genom att ställa Bo Lundgrens utlovade 130 miljarder i sänkt skatt mot välfärd och ordning och reda ekonomin. När skiftet skedde mellan Bildt och Bosse Lundgren så blev det då den, vad blev det den? För fjärde partiledaren på rad som var skriven i Oscars församling på Östermalm och som också drev en väldigt traditionell moderat linje. Man kan inte sänka skatterna och mest då för de som tjänar bäst i den moderata profilen och sen ovanpå det lova ytterligare pengar och sluta det med kaos. Bara en knapp vecka innan valet briserar skandalen kring det så kallade valstugreportaget i Uppdrag granskning. Moderaternas siffror sjunker till botten. Man vågar inte gå ut och säga så rent ut. Han blir uppmanad som en rasist då, utav media helt enkelt. Så här i efterhand kan man säga att valstugereportaget var ju i faktiskt Moderaternas smala lycka, ska jag säga. Det låter hemskt så här i efterhand, men det bidrog ju rätt kraftigt till den ordentliga valförlusten 2002. Och hade inte valförlusten 2002 blivit så kraftig som den blev, då vet inte jag om Nya Moderaterna hade kunnat uppstå. Alla ni som är här och jag är djupt besvikna. Moderaterna gör sitt sämsta val sedan 70-talet. Bo Lundgren gör ett försök att behålla makten, en hårdrensning i det så kallade bunkergänget. De som suttit i partiets ledning ända sedan Carl Bildts tid. En efter en lämnade gamla gardet ledningen. Och sen började ju det som man i politiken ibland brukar kalla för det här med långa knivarnas natt. Och stå mitt i det där, du vet, och jag var nästan ensam på pressavdelningen. Det är klart att det blev väldigt konstigt när man har växt upp i ett parti. Jag jobbade ju väldigt länge på Moderaterna. Så det är klart att alla skulle avgå helt plötsligt. Så att jag har hållit i många pressträffar där. Många har avgått. Den gamla MUF-ordföranden Fredrik Reinfeldt, som 7 år tidigare hamnat i frysboxen efter att ha kritiserat Bildt hårt, får nu sin chans. Han blir nu gruppledare i riksdagen och partiets näst mäktigaste man. Det var väl egentligen bara Fredrik och jag som var där i korridorerna när det här hade hänt. Och sen, precis efter valet, så anställer då Bosse, Anders och Toto. Förlåt, Sven Otto. Anders och Toto, det är Anders Borg och Sven Otto Littorin. 2 unga förmågor som Bo Lundgren redan samarbetat med under sin tid som skatteminister hos Carl Bildt. Anders Borg, som i sin ungdom gjort sig känd som förkämpe för nyliberala idéer och bland annat pläderat för att legalisera narkotika, får uppdraget att göra eftervalsanalysen. Den unge mannen, han är revolutionär på ett farligt sätt. Om jag fick vara statsminister, ja, skulle jag inte göra det då. Ja, men då skulle folk få göra exakt vad de ville själva. Vad de ville, alla lägen, vad som helst. Ja, definitivt. Det här berömda Aschberg-klippet när han får fråga vad man skulle göra om man var statsminister. Inte ett jäkla dugg då. Det är ju klassiskt då. De mest provokativa idéerna slipas dock av med tiden. Jag har kommit bli allt mer tveksam till en utrerad libertarianism som så att säga inte tar andra hänsyn. Tror du att de flesta tittarna förstår vad du säger nu? Man kan säga så här att jag har kommit att bli tveksam till uppfattningen att staten inte ska bry sig om vad människor gör med sitt liv. Anders Borg kommer från Moderata ungdomsförbundet i Östergötland, vilket även hans ungdomsvän Sven Otto Littorin gör. Den senare får det tunga jobbet att kliva in som partisekreterare i ett parti vars ekonomi är körd totalt i botten. Hade inte Anders tackat ja, då undrar jag om jag hade gjort det. Därför att hade det varit någonting annat än en ideell förening så hade ju verksamheten gått i konkurs, va? Så illa var det.
Anders Borg och jag kom in samtidigt som i kommunpolitiken i Norrköping. Littorin kände jag sedan ungdomsåren. Och därför var jag ju rätt säker på att de stod för en annan politik än vad som sen blev resultatet. Den dagen det utannonserades att Anders och jag skulle börja på Moderaterna så skrev han ett pressmeddelande att nu har Bo Lundgren anställt två hardcore nylibertarianer. Nu går det ut för med Moderaterna. Han fick ju inte alldeles rätt på den punkten. Den gruppen som senare skulle komma att kallas för de fyras gäng är alltså redan på plats under Bo Lundgrens tid. Alla på viktiga strategiska positioner. I kärntruppen ingår även Ulrika Schenström. Hon har tidigare varit presssekreterare åt Bo Lundgren och blir nu Moderaternas presschef. Det första som borgerligheten framförallt aldrig hade haft hög trovärdighet i är ju den ekonomiska politiken. Du vet, borgerligheten kom in, de började förhandla, sen avgick alla och sen var det slut och sen kom till sossarna tillbaka och ordningen var återställd. Men den förnyelseprocess som Bo Lundgren sätter igång räcker trots allt inte hela vägen. Hösten 2003 är det äntligen dags för Fredrik Reinfeldt, som tillsammans med sina närmaste medhjälpare länge stått och stampat i kulisserna. Jag är i en förtroendebransch. Jag är jätteberoende av att människor tycker att ja, där är en klok politiker. Vanligt enhälligt. Den 25 oktober 2003 väljs han enhälligt till ny partiordförande för Moderaterna. Han har jättemånga bra sidor. Han är duktig på att kommunicera det moderata budskapet. Vad är hans svagaste sida? Det kan jag inte komma på någon. Ja, i alla partier förekommer ju ett nätverkande. Och det är klart att en del kände varandra bättre än de kände andra. Så jag tror nog, men det får väl man frågade om att de ändå började fundera på hur skulle vi göra. Det fanns nog en plan uppgjord. Det är ett ivrigt gäng, fyllt av energi, som nu efter decennier av otålig väntan själva får sätta agendan för Moderaternas förnyelse. Vi var extremt olika. En psykolog hade säkert haft jätteroligt att lägga något så här pussel med fyra olika personligheter som passar ihop. Men, och sen drivna av samma idé. Och det är klart att då kan det hända mycket. Vi pratade ju så vid, alltså stundligen. Det var som ett konfirmationsläger eller en familjemiddag liksom hela tiden på något sätt. Va? Liksom gräl och skratt och fullt ös hela tiden. En person beskriver dem som tre bokstavsbarn och en autist. Och bokstavsbarnen är då Borg, Schenström och Littorin. Fredrik Reinfeldt är då autisten eftersom han är så oerhört kontrollerad. Han är ju ideologen i den bemärkelsen att han har skrivit då tre böcker ganska långt innan han blir partiledare i Moderaterna. Och där stakar han ut en väg för Moderaterna. Han jobbar med partiets grundproblem, alltså varför vill människor inte rösta på Moderaterna. Det som skiljer Fredrik Reinfeldt från tidigare moderatledare, det är inte politiken, utan det är att Fredrik Reinfeldt förstår sig på hur det svenska folket tänker, det vill säga psykologi. Den person som står närmast Reinfeldt och som skulle kunna kallas för ingenjören bakom nya Moderaternas ekonomiska politik är Anders Borg. Borg är en extremt påläst person och vänner från ungdomen beskriver honom som en intellektuell med basker, lång skaf och kavajfickorna fulla med böcker. Jag kommer ihåg i början, jag fick ju upprörda samtal, va? Här kommer den här killen och fan, jag begriper inte ett ord vad han säger. Ni får hålla honom instängd på riksdagskansliet, va? Det var liksom inställningen. Och visar han en powerpoint till med en obegriplig bild, då åker han på en propp. Jag har ju gått på Pride-paraden i alla år. Och de kämpade som djur på Pride för att få statsminister Göran Persson att komma dit en enda gång under 10 års tid. Gick inte. Fredrik Reinfeldt hade inte ens hunnit bli vald som partiledare förrän han stod och invigde Pride-paraden. Då kände jag i magen, det här är någonting annorlunda. Jag skulle bara säga något gulligt om att jag känner en homosexuell och att jag gillar er. Men då så hade jag inte varit värd att prata här. Jag vill prata med också om er. Han var en av bara två moderater som röstade för partnerskapslagstiftningen. Alla andra moderater röstade nej. Det fanns något annat där. En revanschlusta. Och både revansch och var en ganska stark person. Det var precis vad de behövde då. Trots en ekonomi som är körd i botten
och folk som ses upp till höger och vänster inleds nu ett stort rekryteringsarbete av experter och akademiker utanför Moderaternas egna partikretsar. Deras uppgift är att göra nya Moderaternas politik trovärdig. En av dessa är ekonomen Hans Lindblad, som tidigare arbetat tillsammans med Borg på Riksbanken. Jag trodde att gruppen skulle vara mycket mer homogen. Men jag märkte ju att åsiktsskillnader, de var ju för fasen vidare där än i samhället i övrigt. Så att, lite skämt åsido, men så det fanns mycket olika idéer och sådär. Så att, men just mandatet att förändra, det var väldigt viktigt för mig. Och deras uppgift var en, och det var att metodiskt gå igenom, analysera, räkna om på politikområde efter politikområde. Och det gör ju att alla de här orden och affischerna, det hade inte funkat om man inte först hade gjort en djupdykning i innehållet. Och många av dem hade ju inte politiskt förflutet. När vi tittade på Moderaternas ekonomiska politik 2002, så fanns det hål i den, det fanns ofinansierade förslag, det fanns finansiering som inte var realistisk. Det blev en del i den ganska så bryska uppvaknandet för en del internt, att här var det mångmiljardklassen hål i budgeten som behövde liksom finansieras. Så att det gällde liksom att göra det här på riktigt. Det blir ju ett internt tryck på att man undrar vad man håller på med, och ett externt där vi ju var väldigt, kan jag säga, ganska impopulära. Ringde man och sa så att vi skulle gärna vilja vara med i den här debatten, det kan vara oavsett debattprogram. Så var det ju på den här tiden som det var Lars Leijonborg som var den stora borgerliga populära politikern. Så då brukade de ju skratta i telefon nästan till pressekreteraren och säga att nej, vi har Lars Leijonborg här. Folk tyckte att vi var ett parti för de besuttna, de rika, de framgångsrika, men ja, det var liksom bara fel på alla punkter. Och det var man ju tvungen att förhålla sig till också. Alltså om man uppfattas som så kategoriskt dum. Det skapas ju nidbilder om allting, så att säga. Och vill man förändra någonting så ska man försöka slå sönder dem där så mycket som det går egentligen. Hur ska vi förändra väljarnas syn på oss själva? Och hur ska vi förändra Sverigebilden? Det blir några av uppgifterna för den nyrekryterade PR-mannen Per Schlingmann. Redan under Reinfeldts år inom MUF fanns Schlingmann vid hans sida som pressekreterare. Schlingmann har även varit medförfattare till Reinfeldts bok Stenen i handen på den starke och redaktör för boken Det sovande folket. Han får nu titeln kommunikationschef, men skulle kunna kallas för en varumärkesingenjör. En funktion som inget annat svenskt parti haft förut. Jag hade jobbat ett antal år åt företagorganisationen när jag kom in då, en måndag morgon hösten 2003. Och jag var ju fullständigt chockad, därför att i grunden så bygger ju företag på att man har en väldigt tydlig, ofta ägare och ledning, och så agerar man så här. Till partier söker sig människor med uppfattningar. Men det vi gjorde som ändrade logiken, det var att vi bröt upp det traditionella linjära mönstret. För det traditionella är i politik att vi har partier, man har något man kallar för en intern process, man jobbar fram en ståndpunkt, fattar beslut om ståndpunkten och sen kommunicerar man den. Här gjorde vi så här tvärtom, vi så här började kommunicera omedelbart. Det var nog inte alldeles lätt, därför att vi andra hade inte det här kommunikativa som liksom framför näsan på oss. Va? Utan det blev en konsekvens av omprövningen vi gjorde, eller en konsekvens av arbetet vi gjorde. Medan Per då skulle ha ett annat perspektiv som var det här mer direkt kommunikativa. Och det gjorde att Anders och Per, ja, de förstod nog aldrig riktigt varandra, tror jag. För det var så väsensskilda världar som de rörde sig i. Det som tror jag präglade politiken tidigare, det var att om man ser politiken som ett solsystem, så fanns en väldigt stark sol eller en stark stjärna, och det var Socialdemokraterna. Sen förhöll sig alla partier till den här, till Socialdemokraterna. Både liksom i debatten, men också när det gällde att bilda regering. Socialdemokraterna kunde alltid på något sätt få ihop det och alltid vara kvar i makten. Så att vi tänkte, och det var väldigt medvetet, så tänkte vi så här, vi måste sluta spegla oss i Socialdemokraterna. Vi måste prata om oss själva och om Sverige. Och vi måste resonera. Och vi måste inse att det finns inga tvärsäkra svar. Och det sista var ju väldigt omtumlande. Därför att partier bygger väldigt mycket på att man förälskar sig i de egna lösningarna. Hela tiden. Vi gör rätt och de har fel. Val handlar ju inte om någonting annat. Helt plötsligt kommer en ny ledning, ganska ung ledning, och säger så här, vi kanske inte har haft rätt. Vi kanske har haft fel. Man skulle alltid kommentera Socialdemokraterna. Det var Socialdemokraterna och regeringen som var problemet. Och vi svarade alltid på allting som S gjorde. Vilket gjorde att man gick S agenda på något sätt, va?
Göran Persson skriver en debattartikel i Svenska Dagbladet på Brännpunkt. Utan egentligt innehåll, bara ett påhopp på Fredrik Reinfeldt. Och Sune Olofsson som då var debattredaktör ringde upp mig och sa: men ska ni inte svara? Och jag sa: nej, vi är helt ointresserade faktiskt av att svara. Och han var i chock. Han undrade liksom vad som hade hänt. Och jag sa: nej, men det här är ju Görans agenda, vi gör en helt annan. Man blev rätt frustrerad av att de tog så relativt lätt på den kritik vi hade och de anklagelser som vi... Och det är klart, alltså, de lyckades ju verkligen med det som ju är viktigt i politiken, att få motståndaren delvis ur balans. Jag tror inte att de som var gammelmoderater riktigt hängde med. Men jag tror att det var tillräckligt många utav både nya intresserade och framförallt de som var medlemmar inom den borgerliga sidan. De hängde med på det här och tyckte att det var helt spännande. Och ett sätt att förnya och föryngra sig framförallt. Under det första året är det väldigt få utspel som läcker ut i pressen. Man arbetar istället febrilt i det tysta för att utveckla och räkna på de förslag som så småningom ska presenteras. Även här bryter man med den moderata traditionen och bjuder in tänkare och experter från det som tidigare varit motståndarsidan. Vi hade bjudit in LO-ekonomer och några som traditionellt sett inte brukar vara så hemskt mycket involverade i att utveckla moderatpolitik direkt. Och det kom ihåg att många reagerade på, både externt och internt. Ska en LO-ekonom vara med och liksom utveckla moderaternas politik? Vad är det här för någonting? Borgerligheten förknippades mycket med de stora underskotten då. Och det var någonting som vi var tvungna att jobba oss bort ifrån. Och det gjordes väldigt målinriktat. Man hade ju räknat med dynamiska effekter. Alltså, vi säljer de här statliga bolagen och av det får vi ut så här mycket och det kan vi sänka skatten med. Det kan man inte göra en budget, inte seriöst. Så det var det vi började med. Så att vi jobbade väl med det hösten 2002, hela 2003. Och sen började vi ju kommunicera det vi hade gjort i 1,5 år, först februari 2004. Det var väl första gången vi gjorde någonting utåtriktat. I en helsidesartikel på DN Debatt skriver Reinfeldt att Moderaterna fört en orättvis politik som gynnar de rikaste. Reaktionerna låter först vänta på sig, men när de väl får fäste slår budskapet ner som en bomb. Den nya moderatledningen under Fredrik Reinfeldt gör nu upp med partiets ekonomiska politik. Den tidigare skattepolitiken skulle ha gett rika för mycket, fattiga för lite. Ja, KG. Det hör ju inte till vanligheten att ett parti träder fram och säger att vi har fört fel politik. Varför gör Moderaterna detta nu? Nej, det är bland det mest uppseendeväckande jag har med om i ett oppositionspartis historia. Så jag kommer ihåg när den här DN-debatten kommer. Det blir tyst och det är ändå den tid då en DN-debatt var första nyheten i Ekot. Och den var inte det. Och jag tyckte det var så konstigt. Jag har hållit på med det här hur länge som helst. Vi tyckte ju själva att det här var ju en kioskvältare av stora mått. Va? Och sen så blev det tyst. Men vid 10, då hade väl alla redaktioner läst den här DN-debatten så pass många gånger att de insåg att det var på riktigt. Så att vi hade fullsmockat lunchseminarium sen. Och sen från den dagen skulle jag säga så litade de på att det fanns en nyhet på riktigt. Vänsterretorik, ni fjärmar er från kapitalismens idé, ni slår på de som betalar mycket skatt, säger moderater idag. Vad svarar du om? Att de inte riktigt har hunnit läsa vad vi har föreslagit. Detta är ett väldigt konsekvent utformande av moderata politiken, utgåendes från mycket skarpa neddragningar på bidragssidan för att matcha det med skattesänkningar som ska göra det mer lönsamt för enskilda att arbeta. Det var många som var bittra och arga. Man tyckte ju att istället för att sälja in moderatpolitik så sålde man ut moderatpolitik. Jag tror egentligen att den där DN-debattartikeln är liksom, det är motsvarigheten till Per Albin Hanssons folkhemstal, skulle man kunna säga. Sen hoppas jag ju inte att de här får 75 år av hegemoni, va? Men alltså, det är det som är ambitionen, att liksom, nu börjar ju någonting nytt. En intressant spaning som jag inte har sett någon dra vidare är att på Arbetets arkiv så säger någon av arkivarierna som sköter in inskrivningen där att den politiker de sista åren som har suttit mest på Arbetets arkiv, det är Per Schlingmann. Han var där mycket.
Att det svenska folkhemmet varit en socialdemokratisk framgångssaga under större delen av 1900-talet kan nog de flesta svenskar hålla med om. Receptet var att man knöt ihop medelklassens tjänstemän med småbönder och arbetare och skapade en gemensam trygghet och välfärd för hela folket. Vi ska se på Lasses värld. Den värld som man ännu inte har en aning om. Det land han föds i har sedan 30-talets början gått socialdemokratins väg. Ett land med fler bilar och fler telefoner och radioapparater än något annat land i Europa. Slumkvarter med svältande människor söker vi förgäves efter. Men pardansen mellan högern och socialdemokratin är inget nytt. Den har pågått i snart ett sekel nu. Själva folkhemsbegreppet myntade den socialdemokratiska ledaren Per Albin Hansson efter socialdemokratins rekordförlust 1928 i det så kallade kosackvalet. Högern skrämde då väljarna med att en röst på Arbetarpartiet är en röst på kommunistslaveri och Moskva. Per Albins strategi var då att tona ner socialismen och istället tala om ett folkhem som inkluderade alla, såväl arbetare som tjänstemän. Det goda hemmet känner icke till några privilegierade eller tillbakasatta, inga kelgrisar och inga styrbarn. Där ser icke den ene ner på den andra. Där försöker ingen skaffa sig fördel på andras bekostnad. Den starke trycker icke ned och plundrar den svage. I det goda hemmet råder likhet, omtanke, samarbete, hjälpsamhet. Vad få känner till idag är att Per Albin tog över folkhemsbegreppet från den konservativa politikern Rudolf Kjellén, som i sin tur hämtat det från den liberala politikern Alfred Pettersson i Påboda. Så att de nya Moderaterna nu 80 år senare siktar in sig på att återta begreppet folkhemmet för att fylla det med sina egna värderingar är på sitt sätt helt logiskt. Så det är väldigt viktigt här att säga att vi inte är ett parti som vill göra stora revolutioner. Det är långsamma stegvisa förbättringar. Så det var väldigt många förändringar samtidigt som gick långt utanför höger-vänster. De gamla moderaterna sa, vi hatar den svenska modellen. Det här är socialism. De nya moderaterna, lite grann också efter att socialdemokratin hade modererat socialismen i välfärdsstaten och den svenska modellen, så kunde de säga så här, det här vill vi ha kvar. Moderaterna under så lång tid var så pass nyliberala att man vill minska statens inflytande, valfrihet och sånt där. Det går ju att göra, men då ska man göra det sakta och långsamt. Jag menar, när jag växte upp i Moderaterna så den som skrek mest om systemskifte vann. Och jag skulle säga att det är liksom ett politiskt projekt som i traditionella termer är både höger och vänster. Och det är väl det så att säga, att ta in den nya tiden, de nya förhållanden och formulera en ny berättelse. Den som gör det kommer ju ha möjligheten att sen också sätta agendan för vilka frågor och reformer som är viktiga. Medan de nya Moderaterna smider vidare på sina planer sitter Göran Persson ute på Harpsund i godan ro och känner sig tryggare än någonsin. Sverige befinner sig mitt i en högkonjunktur. Arbetslösheten har visserligen inte börjat sjunka än, men enligt bedömare är den snart på väg ner. Men framför allt, de borgerliga partierna har tre val i rad misslyckats med att enas. Det finns helt enkelt inget borgerligt regeringsalternativ. Men av alla faror är den största att underskatta sin fiende. Fredrik Reinfeldts ambitioner stannar inte bara vid att förnya Moderaterna. Det faktum att han och jag gick ganska bra ihop gjorde att bilda alliansen, ja, det var enkelt för oss två. Så småningom så åkte vi till New York, blev FN-delegater. Och där gick vi på New Yorks gator och pratade om hur vi skulle kunna få ett maktskifte. Och när vi kommer i augusti så ringer Fredrik till mig och så sa han så här: du Modja ska hålla mitt sommartal. Gör du någonting om jag säger att vi ska komma upp till dig och ha ett möte om hur vi ska samarbeta inom borgerligheten? Nej, så det gör ingenting. Det går hur bra som helst. Jag har idag skrivit ett brev till mina borgerliga partiledarkollegor där jag tar initiativ till en allians för maktskifte. Men just det här att man skulle se sen hos Maud, det var ju något vi var helt oförberedda på om jag ska vara riktigt ärlig.
Och det där råkade ju faktiskt också komma ut. Jag vet inte, jag råkar få säga mig nämligen till en reporter. Och säger så här, ja nej, men du vet, och sen ska vi ju åka upp till Maud. Och man ser på den här reporten att han tror att han har fått ett scoop. Och ringer sin redaktion. Och innan han, och jag ser hur han står och ringer sin redaktion. Och jag springer iväg och ringer de andra partierna. Att, fast att ni vet, det är ute nu. Vi tar väl Leijonborg och Reinfeldt här i soffan. Och Hägglund får sitta där borta. Sen tar jag väl ordförandeskapet här i Västerbotten i den här stolen. Jag hade väl inte sett framför mig att de skulle bo hemma hos mig. Men sen är jag ju inte alldeles tappad bakom min vagn. Jag insåg ju också att det här var medialt intressant. Så att så småningom så sa jag till min man att nu är det ju så här att när jag lyssnar på alla media så har de uppfattat att de ska bo hemma hos oss. Och vi har ju ett hus på gården som farmor har bott i. Så jag är ju städad i sommar, de får bo där. Och då uttryckte han sig, då flyttar jag. Men det blev ju inte så. Han flyttade ju inte, utan vi gjorde ju det här hemma på gården. Fan, mycket bilar ni har här uppe. Tjena! Hej, hej! Tjena! Ja, tack så mycket. Ja, KG, du har följt det borgerliga toppmötet idag. Vad säger du? Ja, hittills har det varit mest ett mediejippo som tallplanteringen. Imorgon får vi se då vilka politiska resultat de har kommit fram till. Men risken med all uppmärksamhet och all medieuppståndelse kring det här mötet är att de förväntningar som har skapats, att de får svårigheter att infria dem. Vi har enats om att kalla detta Allians för Sverige. Sällan jag har lett så mycket när jag tittar på nyheterna den kvällen. Första inslaget det var när det kommer ett gäng allianspartiledare i jeans och tröja och sätter sig på Mauds terrass och dricker kaffe, va. Det är liksom så jäkla genuint intressant. Den andra inslaget, det var budgetförhandlingar på Harpsund med statsrådslimousiner som glider upp och sura socialministrar som hälsar på Persson, va. Alltså det var den kontrasten, helt oregisserad, men den var ju ljuvlig, alltså det ska jag säga. Att etablera en hållbar borgerlig allians har varit en dröm i decennier. Om Reinfeldt nu lyckas ena sin allianspartner och lägga åsiktsskillnaderna åt sidan, borde orosmålen hoppa sig över Harpsund. Vi hade upplevt så många misslyckade försök att bilda någon slags borgerlig samling, så att vi var så säkra många av oss på att ja, men det här är inte heller någonting annat än en ganska bräcklig konstruktion. Vid de tidigare borgerliga regeringarna, både 1976 och 1991, har samarbetet gnisslat ordentligt. Regeringen har präglats av återkommande avgångar och ombildningar. Den borgerliga oenigheten är ett faktum som Göran Persson sällan missar att påtala i debatter. Tror jag icke vårt parti kommer att acceptera en kompromiss som totalt sett ökar skattetrycket. Vi deltar inte i någon regering som börjar bygga något nytt kärnkraftverk. Vi deltar inte i någon regering. Göran Persson hade gjort en sport att kritisera de borgerliga för att de inte hade något regeringsalternativ. Ja, men Centern säger så, Folkpartiet säger så. Vad tycker ni? Vad blir det för politik? Det här har man ju fått tillbaka nu, sista åren. Oerhört rakt av. Alltså, det är spegelbilder. För att finna trovärdighet i valet inleds nu en närmast hysterisk jakt på finansiering. Allt för att visa för väljarna att man kan genomföra sina långtgående förändringar utan att tryggheten och den gemensamma välfärden slår sönder. Eftersom detta arbete leds från Moderaterna blir pressen hård på allianspartierna. Ibland tar Moderaterna även till fula knep, som att skapa läckor till pressen för att få fart på de övriga. Vi gjorde hemläxan först. Och de andra partierna var inte fullt lika sugna på att göra det lika fort som vi gjorde. Men då forcerade vi fram ett sådant förändringsarbete och det var inte alltid så himla populärt. Exempelvis så skrevs det en rätt så stor artikel om hålen i Folkpartiets budget och det var ju då någonting som vi hade pushat fram något helt enkelt så att det skulle, ja, för att få lite fart på dem helt enkelt. Men inte bara hos allianspartierna som de snabba förändringarna gör runt. En efter en offras Moderaternas heliga kor på historiens soptipp. Ett exempel är den kraftiga omsvängningen till fackliga frågor och arbetsrätten. Den moderata ledamoten i arbetsmarknadsutskottet Henrik Westman fick höra om den nya linjen först när Ekot ringde honom och ville ha en kommentar. Det var ju inte så lätt att plötsligt då tycka någonting när man inte visste vad vi tyckte. Sen blåses arbetsrätten upp till
en stor fråga. Det har den inte varit för partistyrelsen därför att vi i grunden bejakar det som är den svenska modellen. Det knorras om toppstyre från partiledningen och handplockade tjänstemän. Den ledande gruppen runt Carl Bildt, som kallades för Bunkergänget, har nu ersatts av en ny och yngre skara som har fått ett nytt smeknamn. Eftersom rätt många kom från Riksbanken så finns det folk som kallar det för bankvalvet istället. Jag har kommit att bli kollektivavtalsfantast. Jag tycker det är helt genialt. Samtidigt snickrar Per Schlingmann på att ändra människors syn på partiet. I eftervalsanalysen hade en bild framträtt där väljarna uttryckte en oro för att Moderaterna ville rasera det som är bra i Sverige. Systemskifte och skattesänkningar hade länge legat högst på dagordningen. Budskapen hade också varit allt för negativa. Vad vi gjorde egentligen så att vi står bakom den konsensus som finns i Sverige kring arbete, en gemensam finansierad välfärd. Problemet i Sverige har varit att man, M och S, har anklagat varandra för att vara utanför den här konsensus. Och det går inte. Utan nu är vi i den här konsensus. Nya utmaningar växer fram. Så ganska snabbt så kristalliseras det egentligen en politisk agenda som handlar om att vi måste öka antalet arbetade timmar. Vi måste ha fler som arbetar mer. Och sen så låg det ju ganska nära till hands att säga okej, det innebär att vi är faktiskt det parti idag som tar parti för arbete. Vi är dagens arbetarparti. Det fanns en irritation över att det var inte lönsamt att jobba och det var mer lönsamt eller för lönsamt att inte jobba. Och att systemen inte, ur någon synvinkel kanske missbrukades. I maj 2005, 16 månader innan valet, får Moderaterna en skänk från ovan. LO-utredaren Jan Edling säger upp sig efter att LO-ledningen avvisat hans utredning om det som senare ska komma att kallas för utanförskapet. Edling, som fortfarande är socialdemokrat, kommer ofrivilligt att utnyttjas av sina politiska motståndare och jagas av journalister, inte bara i Sverige utan i hela Europa. Och mitt syfte var ju att visa att vi klarar inte det utan vi ska återgå till någon slags full sysselsättning. Då måste man göra på ett annat sätt helt enkelt. Jag vet inte om man kan säga att alliansen vann valet på det, men de vann åtminstone valet på att Socialdemokraterna inte kunde hantera den här frågan. Att Göran Persson inte såg den som så allvarlig. Att utredaren på LO också räknade på det sättet och kom fram till att det fanns då en sanning så att säga i Moderaternas sätt att beskriva det. Det var väldigt alarmerande. Folk var mer arga på den utredaren än på att samhället kanske inte såg riktigt så kul ut som det borde göra efter 12 år med socialdemokratin. Vad de nya Moderaterna gjorde väldigt skickligt med sitt bildspråk var att de via utanförskapet gjorde om A-kassan och sjukförsäkringen till burar. Som man pratade om att de låser in människor, man pratade om trösklar som behövde sänkas och så vidare. Så att man kom in med ett helt annat bildspråk. Och just A-kassa och sjukförsäkring har ju i socialdemokratiskt historiskt bildspråk och politiskt språk i Sverige alltid liksom betraktas som broar. A-kassan är en bro som ska ta dig mellan en anställning och en annan anställning. Och det är ju en grundläggande omdefiniering av den svenska modellen i så fall, om man går från att se det här som från en bro till en bur. Helt avgörande för hela fortsatta skedet var egentligen att vi lyckades etablera en alternativ problembeskrivning. Göran Persson sa då att det är den öppna arbetslösheten som är problemet. Vi sa att det är utanförskapet. Så att för svenska folket fanns det helt plötsligt två verklighetsbilder att ta ställning till. Utanförskapet är oerhört viktigt därför att det är huvudangreppet på den socialdemokratiska välfärdsstaten. Men sen så säger man också då att det är statsminister Göran Persson som är ansvarig för detta. Och hans motivation för det här handlar om att Göran Persson mutar folk. De här sjuka och förtidspensionerade, de skickar Göran Persson en check till så att de ska rösta på Socialdemokraterna. Det är den ganska grava anklagelse som ligger bakom det här. Men mycket i politisk retorik kan ju inte vara så grov. Man kan inte stå och säga i en talarstol, du ljuger, du är korrumperad. Så. Utan tricket är att man ska låta medborgarna förstå det. Och det är Reinfeldt oerhört skicklig på. Göran Persson är så uppfylld av att berätta hur bra alla har det att det här ryms inte i din Sverigebeskrivning. Den fattigdom som följer av att inte ha jobb. Göran Persson, den fattigdom som följer av att vad vill Socialdemokraterna göra för den här gruppen? Och andra typer av problem. Jag blir så förvånad över det här sättet att argumentera. Jag kommer ihåg vi hade på vår hemsida hade vi en sån här siffra som heter den verkliga arbetslösheten.
som vi själv räknade ut. Och det hade ju nackdelen att det finns ingen vetenskap. Fördelen att det gjorde sossarna rasande. Därför att det innebär att de hela tiden ifrågasatte siffran. Och varje gång Göran Persson i tv ifrågasatte siffran så hade vi debatten på vår planhalva. Jag minns en debatt vi hade på regeringen, för då hade Moderaterna gått ut och sagt att x många hundratusen eller miljon levde utanförskapet. Och då var våran stora motgrej, va? Nej, det är inte alls om det var 600 000. Det är bara 400 000 som lever utanförskap. Så här. Men vänta lite, vad gjorde vi nu? Erkände vi inte just att det var en massa? Så blev diskussionen hur många det var. Och då hade de ju vunnit. Om det är någon som förväntas hitta lösningar på det så är det vi. Och framförallt tycker vi själva att detta är vår paradgren. Det är det här som är folkhemmets själva essens, att faktiskt se till så att människor inte hamnar utanför utan att man finns med i samhällsgemenskapen och kommer tillbaka och finner en roll. Och så får vi svårt att klara det, och alldeles uppenbart är det många människor som befinner sig i ett utanförskap. Och så kommer i det läget Moderaterna och säger, det ser vi, det tycker vi är problematiskt, vi har en lösning på det. Med att begreppet utanförskapet nu sätter sig och Socialdemokraterna hamnar på defensiven som bidragspartiet är manegen krattat för Schlingmanns huvudstöt. Sveriges nya arbetarparti. I valet 2006 så kommer Moderaterna att söka mandat hos väljarna som Sveriges nya arbetarparti. Vi kommer inte att ställa någonting i vägen för att det ska bli mer lönsamt att arbeta i Sverige. Fredrik, när Moderaterna firar 100 år, höll han ett tal och sa någonting i stil med att vi ska bli vår tids arbetarparti. Och i princip ingen som brydde sig alls. Men sen vid ett tillfälle så presenterade vi, tror jag, någon rapport kring arbetsmarknaden. Då tryckte vi upp ett gäng affischer, 6 stycken tror jag det var, som vi hade liksom bakom de som höll den här pressträffen eller seminariet. Och då fullständigt exploderade den. Oerhört provocerande för Socialdemokraterna när de kallade sig för det nya arbetarpartiet. För vi var så fokuserade på vad de höll på med. Istället för att göra oss själva relevanta så var vi liksom helt fokuserade på vad de höll på med. Det bästa som finns när en motståndare gör något väldigt smart, det är grunden att hålla med. Jag menar, så att säga, hålla med om intentionen, såklart. Ja, men så här, när vi kallar oss Sveriges nya arbetarparti, det är väl bara så här, det är fantastiskt bra att de kallar sig arbetarparti. Nu har vi uppsamling här kring det Socialdemokraterna alltid har tyckt. Även om jag är den första att verkligen erkänna att vi tog inte deras förvandling på allvar, för den var mer en yta. Men det är ju ändå inte så att Moderaterna är ett arbetarparti. Det är någonstans det där stod arbetarepartiet. Vi tog ju bort E-et. Den kontext som man gör i efterhand, som jag tror gjordes ganska lite av väljarna, det var ju någonstans att Socialdemokraterna kallar sig för arbetareparti. Alltså det är en del av en klassanalys. Men för oss handlar det i grunden om arbetets värde. Och att alla som kan också bör arbeta. Vänta, de säger att de tog bort klassdimensionen för att de strök E-et. Det där vill jag höra mer om, men jag vill börja med att säga att reglerna för hur vi gör sammansättningar i svenska språket. Så här, jag har hört Per Schlingmann säga att det de menar med arbetarparti, det är att de är ett parti som värderar arbete. Och då kan det bli arbetarparti eller det kan bli arbetsparti. Men det kan inte bli arbetarparti. Eftersom vi människor är konstruerade så att vi inte vill slösa energi i onödan, så utgår vi från att orden har den betydelse vi vant oss vid. Skulle vi behöva tolka och ifrågasätta vartenda ord som sägs, så skulle samtalen bli oerhört omständiga. Man kan beskriva orden som lådor med stängda lock. Men vill man manipulera med språket så kan man öppna locket, fylla lådan med ett annat innehåll för att sedan lägga locket på igen. Vi är genetiskt kodade för att rikta uppmärksamheten där den behövs. Du bara antar att du vet vad det är i mina ordlådor som jag nu pratar med dig med. När man använder det här schysst, då går det ofta väldigt bra. Men eftersom man kan öppna locket
och byta ut innehållet och stoppa in något annat igen, så kan jag också börja manipulera och mörka vad jag egentligen menar. Och det är det jag skulle säga har hänt när Moderaterna kallar sig för ett arbetarparti. När man så öppnar på locket, plockat ut innehållet, stoppat in ett eget innehåll och stängt locket på lådan och inte sagt det till någon. De mesta av de orden snodde vi, ska jag säga. Allt ifrån arbetslinjen, nya arbetarpartiet och alla de där sakerna. Det var LO-tidningen, det var Veckans Affärer, det var Aftonbladets ledarsida. Men vi tyckte det var så jäkla bra. Så vi snor det där och gör det till vårt istället. Man ska ju också ha lite roligt i politiken. Och man vet att man har en motståndare i Socialdemokraterna. Då är det naturligtvis oerhört roligt att säga Sveriges enda arbetarparti. Ja, på den punkten så tyckte jag väl faktiskt som den nya moderata partiledningen. Vi är ju alla arbetare i en eller annan tappning. Så det tyckte jag var ganska kul och lite småfräckt också. Man måste ha lite respekt för orden. Även om de inte tillhör någon i meningen att vi socialdemokrater kan säga att rättvis och jämlikhet får ingen annan använda. Så kan man aldrig hävda som politiker, men man kan banne med kräva att en ost är en ost och att rättvisa är rättvisa. Man kan inte plötsligt börja kalla ost för skinka och rättvisa för någonting helt annat. Just kom jag ihåg när vi presenterade som nya arbetarepartiet, då blev jag intervjuad i någon radio någonstans och hade en socialdemokrat emot mig som tuggade fradga av ilska. Alltså verkligen, det var man hörde hur det yler runt munnen. Man kan säga att de här slogans, paradoxalt nog, så kan man identifiera vad det är som ett parti är dåligt på genom att titta på deras slogan. För slogan ska liksom fixa problemet. Moderaternas problem var att de såg som ett överklassparti, så att därför kallar de sig för arbetarpartiet. Det är liksom deras sätt att försöka liksom lösa det problemet. Det började bli lite konstiga miner. Vi började bli lite för populära. Och det är under den här tiden som jag verkligen tror att S, de tycker, hur kan de vinna på alla de här ballonggrejerna? Och då har de missat allting om alla politiska förslag vi tittar på. Oavsett om de går bra eller inte. Och det är klart att alla de förslagen, de man tog just på allvar. Det andra var ju adderande av någonting annat. I Moderaternas högkvarter lägger man nu in en överväxel. Ett tungt lass vilar på Anders Borg, hans närmaste medarbetare. Att vinna valet är en sak, men man är också fast besluten att komma färdigförhandlade och färdigräknade till regeringskansliet. Vi satt i rummen bredvid och vi kommunicerade säkert en gång i minuten med varandra. Rent praktiskt så hade jag konstruerat en egen överslags beräkning som spottade ut dels hur mycket det skulle kosta, hur mycket skattesänkningen skulle hamna i olika inkomstgrupper och sånt. Så att jag vet inte hur många hundra gånger jag konstruerade om det här innan det liksom kändes bra, helt enkelt. Och jag vet att jag kände nästan ett rus den dagen som jag kände att nu har vi hamnat rätt. Samtidigt turnerar alliansledarna land och rike runt med både buss och tåg. Ulrika Schenström finns ständigt vid Reinfeldts sida och håller koll på pressen. Inför en partiledarduell på SVT mellan Fredrik Reinfeldt och Göran Persson arbetar Ulrika Schenström och Anders Borg fram en ny strategi för hur man ska få Persson att vackla. Vi tittade på varenda duell som Göran Persson hade haft med en moderatledare, Carl Bildt och Bo Lundgren. Och det visar sig att han 10 minuter in i varje duell säger att så här mycket pengar kommer du att tjäna på om du kommer till makten. Sen var den duellen över. Så när vi hade suttit den där eftermiddagen och tittat på de här så insåg vi att han gjorde samma sak varje gång. 10 minuter in, knockade han moderatledaren med detta och sen var det över. Så vi gjorde en silverkula. Vi räknade istället ut hur mycket Göran Persson hade tjänat på sina 10 år som statsminister. Så att 7 minuter in i sändningen så knockar Fredrik Göran Persson. Och du vet, han blev faktiskt chockad. Förklara för mig och för tv-tittarna hur det blir fler jobb genom att de arbetslösa får lägre ersättning. Och hur en sjuk blir friskare
genom att han får sämre ekonomi. Det vill vi veta. Fredrik Reinfeldt. Vet Göran Persson, jag tror att ska man attackera en politisk motståndare så ska man ha börjat sopa rent framför den egna dörren. Vi tittade på dina budskap inför valen som du har lett Socialdemokraterna 1998 och 2002. Då har du haft en teknik där du har tackat nej, som du har uttryckt det, till moderata skattesänkningar. I valet 1998 sa du nej till 74 000 kronor i sänkt skatt. I valet 2002 till 85 000. Nu har vi låtit oberoende granskare titta på hur mycket har du, en person som tjänar så mycket som du gör, fått i sänkt skatt med den socialdemokratiska politiken under den här tiden. Och det summerar till över 100 000 kronor. Då tror jag många ställer frågan, sopar han rent framför den egna dörren? Eller pekar han finger mot andra för att sen föra den politik han själv säger är fel för Sverige? Han står verkligen och gungar så här och undrar, vad var det som hände? Och då kommer jag också ihåg att hans medarbetare kommer in där Anders och jag sitter och dricker kaffe och bara, hur har ni räknat ut det här? Och då minns jag, aha, vi fick honom lite i gungning där. Det var väldigt roligt. Och det där handlar ju om ett gediget arbete. Du kan inte bara gå in och säga vad som helst, utan där hade vi ju räknat. Jag hade hela Excel-ark med hur vi hade räknat på det här och delade ut till media. Då blir det ju liksom på riktigt. Men det var ju inte ett litet havsjobb, det höll vi på med månader. Att vinna eller icke vinna, det är frågan. Mån ädlare att lida och fördraga. Ett bittert valöders stygn och pilar än att blotta strupen för Persson. Men vi tänker ta till vapen mot ett hav av kval och göra slut på sossemakten med ens. Fredrik Reinfeldt! Ett led i strategin att göra slut på sossemakten är att få väljarna att överge sin tro på att det är Socialdemokraterna som är garanten för den gemensamma välfärden. För att lyckas med detta inför man en helt ny beräkningsgrund i debatten om välfärdens kostnader. I det här resonemanget hänger Socialdemokraterna inte riktigt med. Tittar man på själva välfärdsbegreppet så omfattar det ju i den term och syn som fanns både välfärdens verksamheter och det vi kallar för transfereringssystem, alltså bidragssystemen. Och vad vi gjorde var att vi gjorde skillnad mellan det här. Och det gjorde att vi kunde genom att faktiskt strömma åt en del transfereringssystem, då kunde vi både sänka skatten för låg- och medelinkomsttagare och satsa mer på välfärdens verksamheter, skolan, vården, omsorgen, än vad Socialdemokraterna ville. Och det gjorde att vi kunde säga så här, att vad sossarna än säger om verksamheterna så kan vi köra lika eller toppa det. Allting de tillför för att förbättra för skola och sjukvård kommer vi att acceptera. Det vi skrattade åt då var ju att ni kan väl inte lita på att Moderaterna ska skydda välfärden. Och så tänkte vi att det räcker väl att säga. Men efter så många år i regeringsställning där problemen i välfärden var så uppenbart stora för många väljare så litar ju inte de på oss heller. Och det var ju där underskattningen av Moderaternas förmåga så att säga att göra sig till tolk också för ett rejält missnöje ute bland väljarna. Det kom till uttryck i det talet och det var väldigt smart och det gjorde ont precis i hjärteroten på socialdemokratin. Och vi hämtade oss inte riktigt från det. Det hade gått så långt med att man själv inte var ett arbetarparti. Så att man ganska självgott lutade sig tillbaka och sa det där går aldrig igenom, det kan de inte göra, det går inte. Och så gick det. Därför att folk var missnöjda med socialdemokratin. Därför att arbetslösheten var för hög, därför att människor kände att klyftorna hade ökat. Och man hade inga visioner liksom. Jag har aldrig genomfört en valrörelse som har varit så präglad av hygglighet. Och det var väl troligen därför att inte bara våra egna utan också våra politiska motståndare tyckte att vi har gjort bra jobb. Persson har inte varit så tokigt, men det är dags för någonting nytt. Särskilt nu som den där andra ju lovade att inte förstöra välfärdssamhället. Jag gillar Fredrik, men jag är inte nödvändigtvis ta en vallapp av honom. Nej, precis. De gör som de vill. Ja, det är så med människor. Det är väl härligt. Antingen ska han göra det han har sagt att han ska göra, nämligen socialdemokrati plus någonting. Eller också ska han gå tillbaka till det ursprungliga borgerliga konceptet. Det är ändå så att det är regeringsmakten de ska ha.
och att så här hyvla bort de här moderata paradfrågorna för att inte framstå som stötande, det är ju också att hyvla bort möjligheten att i framtida opposition driva kravet på ett skifte av samhällssystem. Så att han har tagit en väldig risk och exponerat sig våldsamt mycket. Det känns som vi har gjort ett väldigt bra jobb och nu får vi se vad väljarnas dom blir. Det är som en rockstjärna, du ser alla här. Ja, det är väl härligt. Hej, hej. Valvakorna blir en rysare. Efter vallokalsundersökningen leder alliansen med 4%. Sen vänder och väger lika ett tag. Men strax före 11 på kvällen står det klart. Mina vänner! Svenska folket har röstat fram en alliansregering. Ikväll så har de röstat på oss som alltid har röstat på oss. Men ikväll har också människor som aldrig förr tänkt tanken röstat på Moderaterna. Och vi vill att alla ska känna sig hemma i våra nya moderater. Jag har aldrig varit med om att vi har så dåligt förtjänst. Det är klart att folk ringde och att det var klagomål och att de trodde att vi hade blivit socialdemokrater utan att förstå att vad vi egentligen gjorde var att gå tillbaka till det som allting som var före Gösta Bohman. Att vi inte längre är nyliberaler. Och det handlar inte om socialdemokrati. Tack för vänskap, tack för stöd, tack för solidaritet, tack för den enorma värme och sympati ni har visat. Jag älskar er. Och vi älskar vårt parti. Tack ska ni ha. En kosmetisk förändring funkar som bäst när det finns något reellt att bygga den på. Och det är ju ingen tvekan om att också socialdemokratins politik så fanns det stora brister i att människor hamnade utanför. Så att det är fan också, de blev liksom radikala per automatik. Som nu kommer till makten. Är det bara en smart varumärkesförflyttning man genomfört för att dölja sitt systemskifte? Eller är det ett nytt slags arbetarparti? I del 2 följer vi Moderaternas saga under de närmaste 8 åren. Från regeringsbildningen hösten 2006 till att de avgår i september 2014. Den här känslan av att oj, liksom, det gick, det är vi nu.